Och det är mycket lugnare att stå här och dela ut ett pris än att sitta där nere och undra om jag får det. Årets ledare, det finaste pris vi kan få. Vi som är väldigt nära de idrottsliga topprestationerna, men ändå aldrig riktigt inne på plan. Vi lägger inte de häftiga målen, men vi planerar för dem. Vi betvingar inte ribban på svindlande höjder, men vi bestämmer ansatsens längd. Vi rör oss inte i vattnet som en delfin. Vi tar möjligtvis ett simborgarmärke i maklig takt. Att vara ledare handlar om att få andra att utföra topprestationerna. Att vara ledare på toppidrottsnivå handlar mycket om att inte göra fel, utan låta individen få så fritt spelrum att det omöjliga blir möjligt. Få fel men väldigt mycket rätt har de nominerade gjort, och därför kraftigt bidragit till fantastiska idrottsprestationer. De nominerade är Sören Kratz. Tränaren Sören Kratz lyckades med det andra misslyckats med i 104 år. Hammarby vann allsvenskan och guldbucklan hamnade på Söder i Stockholm. Sören såg möjligheterna istället för begränsningarna i det av expertisen nedflyttningstippade laget och gjorde det till Sveriges bästa fotbollslag. Sven-Göran Eriksson. Svennis tog över ett engelskt landslag i kris. Som första utlänning på posten har han gjort succé. Segrarna har staplats på varandra och England är kvalificerat till VM 2002. Sven-Göran Eriksson har återigen lyckats göra ett lag av en samling individualister. Bengt Johansson. Bengan är handbollsvärldens mest framgångsrike förbundskapten. I VM i Frankrike lotsade han fram det favorittyngda landslaget till en silverplats i hårdast tänkbara konkurrens. Bengan visar gång på gång upp sin förmåga att kombinera gammal erfarenhet och rutin med ung glöd och hunger. Ulf Karlsson. Under den gångna säsongen gjorde friidrottslandslaget sitt bästa VM någonsin. Framgången följdes upp med Sveriges stora seger i finnkampen där både dam- och herrlaget besegrade sina finska motståndare. Ulf Karlsson har gjort succé som förbundskapten i friidrott. Och då ska vi se. Priset i kategorin årets ledare går till Sven-Göran Eriksson. Sven-Göran Erikssons internationella triumftåg som fotbollsledare bara fortsätter. Som förbundskapten för England vände han ett på förhand hopplöst läge till succé och tog en plats i VM-slutspelet. Hej allesammans och tack för inbjudan till en fantastisk gala. Första gången jag är här. Jag sitter vid ett fantastiskt bord. Allting är perfekt och jag får ett vackert pris. Jag skulle vilja tacka galan. Jag vill tacka Tord Grip. Han är tyvärr inte här. Jag skickar han till Dubai för att kolla ett träningsläger. Tack till Engelska fotbollförbundet givetvis. Och tack till de spelare jag har haft. Och inte minst tack till David Beckham som sopar in frisparken på övertid. Det hade inte jag lärt honom att gjort, det är helt klart. Tack även till Sverige. Det känns fantastiskt att få komma hem och bli uppvaktat med ett sånt fint pris. Och trots att jag varit utomlands så länge. Och jag har Sverige att tacka för mycket. Jag är stolt över att vara här ikväll. Stolt över att vara svensk. Lycka till i VM.